Människan är kapabel till att göra de mest fantastiska saker. 16-årige Zach Clark är ett levande bevis på det. När han såg en 39-årig man kämpa för sitt liv, efter att ha fastnat under en bil, gjorde han det mest otroliga. Det var när Zach Clark, från Ohio, och hans mamma var ute i trädgården och fixade som de plötsligt hörde någon skrika på hjälp. De såg sig omkring, och det var då de uppfattade att ropen kom från deras granne. Zach reagerade omedelbart och sprang över till grannhuset. Där möttes han av en hemsk syn. Grannen låg fastklämd under sin bil. Han ska ha arbetat på den, när domkraften gett vika. Bilen, som väger närmare 1400 kilo, ska ha pressat ner grannen och tryckt mot både revbenen och ansiktet. Det enda Zach såg var ett par fötter som stack ut under bilen. Mannen vred sig i plågor och kämpade mer eller mindre för sitt liv. Zach har svårt att förklara det som hände sen. Han berättar att han reagerade på ren instinkt. Zach la handledarna i kors för att få kraft och placerade dem sedan under bilen. Och sen började han att försöka lyfta Zachs fick styrka från sin döde pappa. Det är svårt att förklara var han fick styrkan av, men det viktiga är att han lyckades. Zach fick upp bilen så pass att mamman och de andra som var på plats kunde dra ut mannen. Grannen fördes till sjukhus. Där konstaterade man att han brutit några revben och fått några blåmärken, och han kunde snart åka hem till sin fru och barn. Läkarna berättade att hade det inte varit för Zach skulle han ha dött. Folk som känner Zach är inte förvånade över hans agerande. Det som gör att jag inte är förvånad är för att Zach har ett sånt enormt hjärta. Han har varit med om tragedier själv, säger 16-åringens fotbollstränare till Fox 8. Förra året var Zach med om en tragisk händelse som präglat honom under året. Hans pappa gick tyvärr bort. Zach tror att det var tankarna på hans pappa som fick honom att hitta styrkan för att kunna lyfta bilen. Jag ville rädda mannen så han kunde få vara med sin familj, säger Zach. Zach hyllas nu med all rätt som en hjälte. Jag är övertygad om att hans pappa varit stolt över honom. Dela gärna för att hylla denna fantastiska 16-åring. Pappan fastnar under bil och kämpar för sitt liv, då kliver tonåringen fram och gör det ofattbara.